Nu får tre klassrum till Lisa. Tillverka inomhus i fabrik, inpacka och få fatort fram till byggplats i Lovisa. Sen om några dagar får fyra klassrum till, så får Lovisa start 7 klassrum helt klara och fina i trä, torra och bra för användning. Utan plast i väggarna, bara gjort av trä och papper och glas. Sex och åtta bred,